Då var det färdigt. Varsågod och klara. Tack. Då tänkte jag börja höra med dig, Fred. Känner du Yasin? Nej. Som är åtalad här i målet? Nej. Ni såg väldigt bekanta ut när ni hälsade här. Ja, han satt bredvid mig. Jag hälsade inte på honom. Jag nickade till honom. Okej. Vet du om Ilja känner honom? Det vill jag inte kommentera. Nej. Okay. Varför vill du inte kommentera det då? För att det inte rör mig. Har du träffat Yasin? Nej. Du sa i tidigare förhör att du den 30 mars att du då lämnat över Lobstowaffel till en annan person, Carl. Det stämmer. Det stämmer. Och att du efter det har du använt Lobstowaffel begränsat för att kommunicera med vissa personer. Bland annat Butterkite. Ja. Några enstaka tillfällen. Stämmer det? Det stämmer. Ja. Jag skulle höra med dig om en konversation som är den 30 mars. Som finns på sidan 25 i det här enklohäftet. Och där står det då Yasin fick Kams enklo. Att Lobstowaffel skriver det klockan 22.20. Ja, det var vid den tiden som jag hade avhängt mig telefonen. Okej, så du hade inte telefonen då? Det är inte jag som skrev det meddelandet. Aha, vem är det som skriver då? Ja, jag var ju med Carl vid det tillfället så jag är rätt så säker på att det skulle vara han som hade skrivit det. Okej. För det här är ju samma dag som vid klockan 21, det har vi varit inne på i din ID-del tidigare, som Lobstowaffel skriver till Mujahed om vad det ska stå på de här brunnarna. Ja visst. Ja. Så att då vid klockan 21 så har du telefonen då, om jag förstår det så. Jag var med Carl i samma område nästan under hela natten. Mm-hmm. Jag har tidigare redogjort också för att vi var tillsammans och vi skrev till olika personer från den här enkrokonton. Okej. Okay. Jag har inte skrivit till Legendary Egg däremot vid det tillfället. Det var inte jag. Du har inte skrivit till honom. Nej, vem har du skrivit till? Så som vi talade tidigare, jag skrev med Butterkite, jag skrev med Sam Scorpion och vid vissa tillfällen skrev jag med Mujahed. Sen har jag haft vissa telefonsamtal till olika enkrokonton. Okej, okay. Så ni var tillsammans hela den här kvällen, det minns du då? Ja, det minns jag. För det är bara en timme mellan det här med brunnarna och det här. Ja, men det spelar ingen roll, vi var tillsammans medan det skrevs, men det var inte jag som skrev. Okej. Okay. Det finns även en annan konversation som jag tänkte höra med dig om. Som finns på sidan 34 i det här enkrohäftet. Mm. Längst ner. Har du det där? Så du kan se. Där är det. Det är alltså den 31 mars då. Okay. Jag börjar in i fel enkrohäft här. Det finns ju rätt många. Vilket är du syftar på? Senaste hoppas jag. Har ni med att lägga upp det i så fall då? För att det finns väldigt många och jag har det som är kopplat till den här åtalspunkten framför mig nu. Ja, det är det jag har också. Ja, och där är det inte... Det här är skickat 2053. Ja, just det. Men sidan 34 avhandlar konversationen den 15 april. I det, okay. I den som jag har. Det låter märkligt. Ja, det är möjligt, men så är det. Tittar du på där högst upp till höger då? För det finns ju en numrering som är liksom... Jag kan gå till den... Ja, vilken tittar du på? Den som är högst upp. Ja, just det. Det var den jag tittade på också. Ja. Och det är sidan 32 då i under protokollet. Sidan 34 är det jag tittar på. Mm, just det. Och det är 15 april i det. Ja, men jag kanske kan läsa upp då vad det står. Det här om du kan lägga upp det här. Nu har jag bara den här... Det går bra om jag läser upp den. Och då står det så här... 2053, den 31. Lyssna, när du tar upp Shono till lägenheten, se till att det är ni och KD och Mario. Och innan ni börjar slå han och förnedra han, se till att säga till han att när han gidrar med oss, han gidrar med Botkyrka och Dalen. Och det är därifrån dessa grabbar är. Och det här skulle ha skickats den 31 mars, som jag förstår. Ja, men precis. Ja, och jag har tidigare redogjort för att det inte var jag som använde. Ja.
telefonen den 31 mars. Det är inte du som har den då? Nej. Nej. Så det är inte du som har skrivit det här? Nej, inte jag. Nej. Har du någon kännedom om det här som planerades den 30 eller 31 mot målsägaren? Nej, inte vid det tillfället. Inte vid det tillfället. Men du kan väl berätta då vad du vet? Ja, det enda jag vet är att jag har sett vissa bilder på målsägande. Men det har skett vid ett mycket senare tillfälle. Mm. Och det har inte varit i samband med någon enkrochatt. Det har varit när de har offentliggjorts, de här bilderna. Okej, okay. Så du har inte medverkat på något sätt? Du har inte Nej. Skrivit om det? Nej. Du har inte chattat något om det och du Nej. Har inte varit involverad på något sätt? Nej. Okej. Tänkte jag höra med dig. Den 11 april vid klockan 16. Det här finns på min sidnummering då, sidan 38. Så finns det en konversation då mellan Lobster Waffle och Sam Crab, som jag tänkte höra med dig om. om det kan vara du som har skrivit då. Och det är 16.07. Så skriver Lobster Waffle: lilla snoringen Einar kommer till trakten. Ska hänga han i Mansara? Det är inte jag som har skrivit. Det är inte du som har skrivit. Nej. Det. Nej. Okay. Och det är du säker på? Ja. Mm. För du sa ju tidigare att efter du har lämnat ifrån dig Lobster Waffle så har du använt den här för att komma i kontakt med Butterkite, eller hur? Mm. Bland annat, jag har skickat ett väldigt begränsat antal meddelanden, men inga av dem har varit av en brottslig karaktär. Mm. Men för att citera dig från ditt förhör då den 18 maj så sa du att Butterkite brukar inte ha kontakt med Carl. Det stämmer väl, va? Ja, inte vid det tillfället. Nej. När vi pratade om brunnarna, jag och Butterkite. Sen om de har haft kontakt senare på Enkron vet inte jag. Då det inte var jag som använde Enkron. Nej. För att om man läser vidare då Lobster Waffles chatt den här dagen. Från där då som jag läste alldeles nyss. På sidan 39 blir det då. Så är det då just en konversation mellan dig och Butterkite. Mellan mig och Butterkite? Mellan Lobster Waffle och Butterkite då. Okej. Okay. Och det är väl du som brukar skriva med Butterkite? Det är inte enbart jag som skriver med Butterkite. Nej, vem är det med då? Ja, jag har ju gett, eller det är Carl som har tagit över telefonen från mig. Och du sa att Carl inte brukar skriva med Butterkite? Inte vid det tillfället som jag och Butterkite skrev gällande brunnarna. Sen om de har haft kontakt senare, det vet inte jag. I och med att det inte är jag som använde Encro-telefonen vid det tillfället. Så tycker han svara alldeles nyss. Som jag sa alldeles nyss, ja, men inte förhöret tidigare. Men den frågan har inte ställts. Mm. När vi diskuterade det här så diskuterade vi gällande brunnarna. Mm. Och det var okay. Det jag framförde. Så det är inte du som har skrivit det här då om att man ska ta fast Einar och hänga han i Mansara? Det är inte jag. Och lägga 2-3 kaniner på honom? Till Butterkite? Nej. Nej. Det är då Carl, eller? Jag antar att det är Carl, men som sagt, jag vet inte ifall han har gett över den här telefonen till någon annan vid det här tillfället. Jag tror inte att jag var med honom. Jag var med honom den 30 mars. Det är just därför jag är så pass säker på att det var han som skrev när det inte var jag som skrev den 30 mars. Om han sen har lånat ut telefonen till någon annan kan inte jag svara på. Och hur uppfattar du det då? Att lägga 2-3 kaniner på någon? Jag har ingen uppfattning om det, men det är inte jag som har skrivit det. Är det att man ska utpressa någon på 2-3 miljoner? Jag har ingen uppfattning om det, som sagt, men det är inte jag som har skrivit det. Mm. Okay. Och sen den 14 april då, när det händer i lägenheten, jag förstår det som att du har inte varit involverad i jag det. Jag har inte varit sätt. Involverad Nej. I den här händelsen. Nej, för du vet, du såg ju när jag gick igenom PowerPointen igår om den här konversationen som Lobster Waffle har gällande Valle eller Soraki. Mm. Ja. Och Shorda, det har ju du förklarat tidigare att det betyder ju pistol. Det kan betyda pistol. Mm. Och vet du varför det behövdes en pistol i lägenheten? Det vet jag inte i och med att jag inte var i lägenheten. Nej, okej. Okay. Och det är inte du som har skrivit någonting där? Nej. Nej. Och har du bett Legendary att skicka ett foto på den här klockan? Nej. Nej. Då tänkte jag att vi ska titta på foto. Vi kan ju ta det från PowerPointen om det är lättare om försvaren har
annan sidonumrering. Något foto från lägenheten så tror jag att jag tycker att det är som åsikt. Förlåt, är det något foto från lägenheten som du tänkte ja, fråga, precis. Så vet vi vilket som åsiktas. Ja, det är det här fotot med gärningsmannen som står med en kniv mot målsägandens hals som jag påstår är Shribe. Mm. Och det finns ju på sidan 65 i Enkron och på sidan 116 i min PowerPoint. Är det du på det här fotot? Det är inte jag. Nej. Du har ju sett de här jämförelsefotorna som jag visade. De här kläderna. Ja. Mm. Kan du berätta själv om de här kläderna då som påträffades hemma hos dig? Ja, det var ju ett par byxor och en jacka. Mm. Jackan är min. Ja. Byxorna tillhör inte mig. Okej. Och det var ju ditt DNA på de här byxorna. Det stämmer. Ja. Hur kommer det sig då? Ja, då måste vi komma tillbaka till händelsen när de här byxorna lämnades hemma hos mig. Mm. Och det ska jag förklara nu. Det var en bekant, en väldigt nära bekant till mig som hade sovit över hemma hos mig sommaren 2020. Jag minns inte exakt datum, men det var någon gång vid juni, juli. Personen sov över hemma hos mig. Sen skulle vi ut dagen efter. Det var varmt och han frågade mig ifall han kunde få låna ett par shorts. Jag lånade honom shortsen, lämnade kvar byxorna hemma. Och sen gick vi därifrån. Vid något senare tillfälle, jag minns inte om det var samma dag eller om det var några dagar senare, så fick jag för mig att pröva de här byxorna. Det var ett rätt så exklusivt märke. Så jag tänkte att ifall de passade mig så skulle jag passa på att ta på mig dem. Jag kom väldigt snabbt fram till att det inte var så smart i och med att byxan var väldigt liten och inte passade mig när jag testade dem. Så det blev inte mycket mer med det. Jag lämnade dem i garderoben och jag glömde bort dem. Nej, i och med att han inte kom och hämtade tillbaka dem. Jag fick inte tillbaka mina shorts heller. Mm, mm. Men det här fotot som du ser, håller du med om att kläderna är lika? Jag håller inte med om att det är samma byxor. Okej. Okay. Eller alltså, jag kan varken säga ja eller nej. Och i och med att det saknas någon redogörelse från NFC utifall det skulle vara samma byxor som har påträffats hemma hos mig. Samma som de byxorna som finns på bilden. Och i och med att det är en så pass dålig bildkvalitet. Och i och med att min advokat har redogjort för att det kan lika gärna vara någon av alla de modeller som han visade på sin presentation. Så är jag väldigt tveksam till ditt uttalande om att det skulle vara samma byxor. Mm. Men jag frågar ju dig om du tyckte de var lika. Jag kan inte se det. Nej. Jag ser bara ett par svarta byxor. Vad har du tyckt? Det enda jag kan inte se om det är samma byxor är att man inte kan se fickorna. Jag kan inte heller se texten längs med sidorna. Okay. Vad det är som står. Mm. Så som sagt, i och med att det inte finns något uttal från NFC. Och jag tänker att de vet bättre än mig. Men jackan är din och byxorna är inte din. Jag har inte påstått att det är min jacka heller. Nej, däremot inte den fotot, men den som påträffades. Den som påträffades hemma hos mig är min. Det är min jacka. Ja. Och den här buffen då, som du syns har på dig, om vi tittar det här tilläggsprotokollet då, som nummer 5 på sidan 82. Nu har jag tyvärr bara svartvitt här. Du vet vilka foton det är, jag menar. Eller? Mm, mm. Bra. På de fotorna kan man ju se att du har en buff. Ja, visst. Eller hur? Mm. En kamouflagefärgad buff. Ja, visst. Ja. Och det stämmer att det är du på fotot, eller hur? Ja, det är fotot som har tagits av polismannen. Mm. Ja. Vad tycker du om den buffen då? Den är väldigt väl lik den buffen som personen som står bakom målsägaren har. Däremot kan jag inte påstå att det skulle vara exakt samma buff. Nej. Men och du tycker den är lik i alla fall? Den är lik och jag är inte den enda som har en sån buff. Jag vet vart den här buffen inskaffades som jag har på mig. Jag var tillsammans med många personer som skaffade den här buffen vid det tillfället. Mm. Och det kan lika gärna varit någon av dem som köpte den samtidigt som mig. Mm. Sen tänkte jag höra med dig. De här sakerna som jag påstår att målsägaren blir av med saker. Han blir rånad i lägenheten och att man tar hans klocka och sen tar man hans kedjor och så. Har du någon kännedom om det? Nej. Inget alls? Nej. Nej. Jag har inte handskats med dem. Jag har inte sett dem.
Nej. Okej. För jag tänker, där finns det också konversation. Nu ska vi se. Men det pratas ju om att ska komma på mötena. Att det är någon som ska komma på möten i konversation mellan Mujahed och Milk Lobster. Den finns på sidan 82. Tror jag. Ska se om det står rätt här. Förlåt. Jag går tillbaka till det sen. Den 21 april i alla fall kan vi titta på. Det finns på, ska finnas på sidan 98 i protokollet. Där så pratar Lobster Waffle med Mujahed om att köpa ut Ilki från guldet och klockan. Och sen så kan man se ett foto som Lobster Waffle skickar. Ska vi se? Ja. Vad vet du om det? Vet du något om det? Jag har inte skickat något foto. Nej, okej. Vet du vad det är för guld och klocka som du pratas om då? Nej, men det är inte jag som har skickat det fotot. Nej. Det står att det är beslag från rapparen på sidan 99. Skriver Lobster Waffle till Sam Scorpion. Okej. Ja, men du vet inte vad det är. Nej, det är inte jag som har skickat det. Nej, okej. För samma dag så... den här har vi varit inne på tidigare, den här ID-uppgiften då. Så skickar den här Braté till Lobster Waffle. Huna Braté, pussa mycket Jalila och hälsa din fru också. Mm. Och där var vi inne på tidigare, din fru heter ju, eller vad säger, din dotter heter ju Jalila. Det stämmer. Ja. Och din försvarare frågade mig när du hörde om det här tidigare, om det fanns något svar från Lobster Waffle. Mm. Vid den här. Och du pratade ju också om något svar då. Och det kunde inte jag hitta. Men jag gick in i originalchattarna. Och där kunde jag ju se att innan det här så skickar Braté. Alltså innan det här meddelandet skickas så skickar Lobster Waffle. Några timmar tidigare på morgonen ett foto till Braté. Okay. Som inte har gått att utläsa. Och det finns i tilläggsfuppen 5 på sidan 89. Mm. Har du skickat det här fotot från Lobster Waffle till Braté? Det är inte jag som har skickat något foto. Okay. Jag vet inte vad som finns på det här fotot. Det tror jag inte heller. Du vet ju med att man inte kan utläsa. Nej, precis. Fotot. Men varför tror du att Braté skriver om din familj? Ja, det är för att den här Braté är en person som jag har haft kontakt med. Mm. Våran kontakt har varit som mest frekvent vid slutet på 2019. Mm. Någon gång vid januari 2020. Sen dess har kontakten klingat av avsevärt. Jag har inte så, hur ska man säga, jag har inte så stor kontakt med den här personen. Nej, men och han är inte så nära mig heller. Lobster Waffle skickar ett foto och sen så får skickas ett svar. Huna Braté, pussa mycket. Jag håller på att förklara det. Ja. Det är anledningen till varför jag inte har sagt till den här Braté att jag har lämnat över telefonen den 13 mars. Jag har inte meddelat honom det på något sätt. Så Braté vet inte att Carl har tagit över telefonen och att det är han som använder den vid det här tillfället. Och just därför antar jag att han skickade det här meddelandet och trodde att det är jag som skrev på enkrotelefonen. Mm. Det är som sagt inte jag som använder den vid det här tillfället. Eller så kan man väl tänka att han har skickat något om din familj då? Ja, han har ju skickat om min dotter. För det är jag som har en dotter som heter Jalila. Mm, men han har inte informerats om att jag har lämnat över telefonen till Carl. Efter så att han har fått ett foto? Nej, efter 30 mars. Så vid det här tillfället vet han inte att jag har slutat använda Encro. Okay. Tror inte vi kommer längre gällande det. Men samma kväll där i alla fall så skickas ett foto med den här guldkedjan kring halsen. Förlåt? Nu ska jag se. På sidan 98 till 99. Det var det vi var inne på där. Det är samma kväll som det skickas. Och då menar du att det är inte du som har den då? Vad skickas då? Det här fotot med guldkedjan. Det skickas samma kväll sen. Men det är inte du som har haft de svåfölj då? Nu hoppar du in i andra protokoll igen här va? Enkroprotokollet. Ja, okay.
Och det var det vi inte lyckades få fram. Nej, men precis, men jag tror att försvaren hade det här alldeles nyss. Är det något foto på en guldkedja? Har du skickat något sånt foto? Jag har inte skickat något foto på någon guldkedja. Okej. Okay. Nej, då har jag inga fler frågor. Tack. Jag har ett granfält frågor. Några frågor. Apropå den här jackan som vi påträffade hemma hos dig i samband med en husransakan som sker i mitten av oktober 2020, det vill säga drygt 6 månader efter händelsen. Hur länge har du haft den jackan? Minns du det ungefär när du skaffade den? Jag har haft den ett tag. Ja, kommer du ihåg ungefär hur länge? Ja, jag har haft den länge. Länge, okej. Okay. Och hur ofta använder du den jackan? Jag brukar använda den. Du brukar använda den ibland? Ja. Okay. Och är det bara du som använder den jackan eller har den jackan använts också av andra personer? Alltså det exemplaret som du har? Jag kan ha lånat ut den någon gång. Så det brukar ske rätt så ofta att man lånar kläder av varandra i de kretsarna jag umgås i. Okej. Okay. För det framgår ju när man har tittat på den där jackan och gjort en undersökning av, man har sökt efter DNA och vad jag förstår så har man också påträffat DNA i den jackan. Men träffbilden är så komplex så man kan inte utvärdera den mot någon särskild persons individuella DNA. Mm. Det kan bero på flera saker, men ett skäl till det kan ju vara att det är så pass många olika DNA-profiler som är sammanblandade så man kan liksom inte utläsa det. Skulle det kunna stämma med hur den används att det är många olika personer som används? Det skulle kunna stämma. Det skulle kunna vara ett skäl till det. Okej. Okay. Vet du om den jackan, är det bara du som har en sån jacka i området eller vet du om det finns fler i området? Jag vet att det finns fler personer som har jackor av den modellen. Det är så? Okej. Okay. Ja. Är det en populär, är det där märket som Moncler som är jackans märke, är det ett märke som är populärt i dina kretsar eller bland dina kompisar eller så? Jag skulle säga att de flesta av de personerna jag umgås med har något plagg av märket Moncler. Det är ett väldigt populärt märke. Det är ett väldigt populärt märke. Ja. Ja, vi visade ju också i vår sakframställan ett fotografi, det säger inte vi på något sätt att det är det enda som finns. Men vi visade ett fotografi på Ilja Jurkovic. Och honom känner du ju. Ja. Och umgås med. Ja. Och där är han ju iklädd inte bara en Moncler-jacka utan även en Moncler-mössa. Är han ensam om att vara användare av Moncler? Absolut inte. Absolut inte. Nej, okej. Apropå den där jackan så tänkte jag också höra mer en annan sak. Det finns ju på lite olika håll olika fotografier. Jag vet inte om åklagaren kan vara behjälplig med. Nu sitter de och viskar här om någonting annat. Åklagaren. Nej. Jag tänkte fråga om hjälp nämligen. Möjligen med att få upp en bild på skärmen. Om ni kan hjälpa till med det. Ja, jag har inte min inkopplad. Vilken advokat kan väl beskriva så får vi se om det behövs. Det är en fotografi som finns i nätverksbilagan på sidan 16. Jag har inte det protokollet uppe här. Nej, okej. Okay, ja. Den finns i alla fall intagen i vår sakframställan, den här bilden. Jag förevisar Schweib det fotografiet nu. Och på det fotografiet så kan man se ett antal personer som uppehåller sig. Det finns antecknat under fotografiet att det är taget den 15 maj 2020 i Vårby Gårds centrum. Och nu ser du bilden. Känner du igen personer på den här bilden? Det gör du, okej. Okay. Är det som tidigare att du vill helst inte sätta namn på några olika personer? Sådär? Det stämmer. Det stämmer, men du känner igen personerna? Känner du de här personerna? Jag känner de här personerna. Allihopa? Ja, en majoritet av dem. Majoriteten av dem. Okej, okay. Och då finns det en person som står upp här i den vänstra delen, eller vänstra hörnet kan man säga, och som tycks ha någon form av axelväska på sig. Mm. Kanske en sån här klassisk becknarväska eller vad man kallar dem. Ser du vem jag tänker på då? Ja. Har du någon möjlighet att säga någonting om det här fotografiet? Vet du vem den personen är? Det gör jag. Okej. Vet du om den personen har haft en likadan jacka som du som har beslagtagits hemma hos dig? Det stämmer. Det vet du, okej. Är det i så fall den jackan som man ser på den här bilden? Nej, det är inte den jackan, men det är exakt samma modell som den jag har. Okej. Så det är inte den jackan som har påträffats hemma hos dig som vi kan se på den här bilden att personen som står upp bär, men det är en likadan jacka? Nej, det vet jag eftersom jag känner den här personen och jag vet att han har en exakt likadan jacka som min. Okej.
Så då finns det i vart fall två likadana sådana jackor i det här området? Men jag skulle vilja påstå att det finns ännu fler. Det finns ännu fler. Okay. När det gäller buffen så nämnde du här att du tycker att det ser ut som att den som du har haft liknar den buffen som personen på fotografiet från lägenheten har. Det stämmer. Ja. Men sen uppfattar jag att du tror inte att det är samma buff. Nej, jag tror inte att det är den som du jag har på mig. Nej. Vid andra tillfällen. Men däremot är den väldigt väl liknande. Det kan vara av samma modell. Kan vara samma modell. Och så sa du någonting om att det var flera stycken som köpte likadana buffar samtidigt. Om jag förstår rätt. Jag införskaffade min buff från en affär som heter Garderoben. Den ligger i Rådmansgatan. Okay. Inne i stan? Inne i stan. Okay. Jag vet att minst 5 personer till har skaffat exakt likadan buff vid det tillfället. För vi var flera personer som köpte det. Okay. Ni var 5 stycken på den platsen samtidigt? Och köpte det. Förlåt, vi var 4 personer. 4 stycken? Vi var 4 okay. personer. Som köpte den samtidigt? Ja. På den här affären Garderoben, ja. Rådmansgatan? Ja. Har du någon uppfattning om ungefär när i tiden det var? Det var länge sedan faktiskt. Det var länge sedan. Och tid är ju ett flytande begrepp. Vad kan det betyda då? Om vi tänker så här. Du greps ju i september. Det var innan ja, det förstår jag. För fotografiet är ju från den 15 maj. Eller 25 april till och med det där fotografiet taget. Förra året. Så det är redan ett år sedan. Men i förhållande till det tillfället, kan du säga någonting? Jag skulle säga att det var i början på 2020. Okej, okay, början av 2020 någonstans. Kommer du ihåg vad den kostade? Jag tror att de gick på runt 200 kronor. 200 kronor? Runt 200 kronor, runt 200. Jag minns inte exakt. Okej. Okay. Du har ju sett det här fotografiet som åklagarna visat. De har ju och det har de gjort vid ett antal tillfällen under förhören också. Sådär, att det skulle vara du som finns på fotografiet från lägenheten. Där, okay. där målsägaren också finns på plats. Okej. Okay. Och ditt besked till domstolen har jag förstått, det är inte du som är på det här fotografiet? Det är inte jag. Nej, okay. Har du möjlighet, eller kan du bilda någon uppfattning om vem det är som finns på det här fotografiet? Har du några förutsättningar att så att säga avgöra det? Alltså, inte från bilden, men... Jag har nog ett hum om vem den personen skulle vara, men det tänker jag absolut inte gå in på. Nej, det kan jag förstå. Men du har ett hum om vem det kan vara? Ja. Ja, okej. Okay. Ja. Du, en annan fråga bara. Alltså svarta kepsar, om vi bara uppehåller oss vid den typen av klädesplagg. Har du någon uppfattning om, är det vanligt eller ovanligt förekommande i din kompiskrets eller i Vårbyområdet? Eller må hända kanske i andra konstellationer som förekommer? Alltså det är väl svarta kepsar och svarta mössor. Det är väl, skulle jag säga, det, om inte det mest förekommande plagget som folk har. Alltså du kan ta i princip vilken bild som helst så kommer du se någon person som har en svart keps eller en svart mössa. Ja, det är i var man säger gå skulle man kunna säga. Ja, det är ett sånt plagg. Ett ja. Sånt plagg. Okej. Okay. Ja. Ja, tack. Inga ytterligare frågor. Mm. Ukraina har ytterligare frågor. Ja, jag skulle vilja fråga dig några saker också. Och det gäller den här jackan. Som jag förstod det så visade din försvarare ett foto som finns på sidan 16 i protokollet nätverket. Är det korrekt? Det stämmer. Ja. Kan vi sätta på datorn så vi slår upp fotot på skärmen? Det blir svart på min skärm nu, men jag vet inte varför det inte kommer upp. Är det på grund av den? Nej. Du är kopplad i den som är närmast dig. Nej, just. Okay. Med Idas sladd där. Eller nu byter vi till min då. Mm.
Är det det här fotot som du menade som är uppe på skärmen nu, sidan 16 i protokollet nätverksbilagan? Det stämmer. Ja. Om vi ska göra det lite större då. Jag förstår att det är den här personen som du pratar om som har någon liknande jacka. Det stämmer. Ja. Då ser vi på nästa sida på sidan 17 ser samma person fotograferad igen och identifierad som Timon Szymanski. Den personen kommer förekomma i narkotikadelen i det här målet senare. Är det korrekt att det är Timon Szymanski på bilden? Jag kommer inte säga några namn, även om något namn står på bilden. Nej, okej, men det kommer ju rätten se så småningom. Jag påstår att det är Timon Szymanski och då vill jag fråga dig om han kallas Karl. Jag har aldrig hört honom kallas för Karl. Nej, och vi har ju inga uppgifter på det heller i målet att han skulle kallas för Karl. Okay. Sen gick din försvarare också igenom sakframställningsvis ett annat foto. Och det är det här fotot som är uppe på skärmen nu på sidan 18. Då förstår jag att det är den här personen i mitten som du menade har någon liknande buff. Jag skulle mer syfta på personen längst ut till höger ner. Okej, okay, så det är inte den här personen i mitten? Det kan vara den personen också, men den mest framträdande skulle vara personen längst till höger nere. Den här? Ja. Okej. Okay. Jag fick uppfattningen att det var den i mitten, för det är ju din bror Shamsedin, eller hur? Ja, det är min bror. Ja, kallas han Karl? Det har jag aldrig hört honom kallas för. Nej. Du, när de här buffarna, när du har köpt dem i stan tillsammans med andra kompisar, kan du lämna några konkreta uppgifter som gör att vi kan kontrollera det? Till exempel vem du var med, hur du betalade, vilken dag eller någonting liknande. Jag sa ju som sagt, affären heter Garderoben. Mm. Den ligger i Rådmansgatan. Tidpunkt kan jag omöjligen komma ihåg exakt datum, men jag har ju sagt att det var vid början på 2020. Det betalades kontant av mig och gissningsvis av alla de som var där och köpte det också kontant, för att det är på det sättet som de flesta brukar betala i min omgivning. Jag har inte namngett några personer tidigare i den här utredningen och jag kommer inte att göra det nu heller. Så du kan inte ge oss någonting som gör att vi kan kontrollera den här uppgiften? Ja, jag har ju sagt hur det har betalats, jag har sagt vart den har införskaffats och jag har sagt ett ungefärligt datum. Mm. Det enda jag inte har sagt är namn på de personerna och det kommer jag inte säga heller. Nej, och då konstaterar jag med det du säger att det inte är uppgifter som gör att jag kan kontrollera uppgiften. Men då har jag inga fler frågor, tack. Ja, tack. Mm. Någon annan ska ställa frågor? Jag har en annan, jag har en synpunkt på att avsluta förut, men det är ingen uppgift i förhöret. Det går att kontrollera de där uppgifterna, menar jag. Då garderoben kan kontrollera själv här. Det ligger på Rådmansgatan tydligen. Friluftsbutik. Kan man kontrollera om man saluför sådana buffar. Mm. Man kan kontrollera om man kostar. Okej, okay. Låt oss göra.